God morgon! Välkomna till mitt kök. Idag så ska vi grilla lite fisk. Och fisken kommer jag lägga i paket med folie tillsammans med härliga grönsaker, ett gott vitlökssmör och servera med nykokt färskpotatis. Sommar i ett paket helt enkelt. Det första jag ska göra det är att förbereda vitlökssmör. Och då använder jag bara vanligt smör, rumstempererat gärna. Och sen så har jag lite riven vitlök och hackad persilja och så lite citronzest för lite härlig citronsmak på. Det här är som ett klassiskt vitlökssmör kan man säga. Vitlök, persilja och sen så har jag faktiskt också i rivet citronskal. Och så kanske tänker man då, ja men vitlök brukar man ha lite fisk. Ja, här tycker jag att det funkar jättebra. Och speciellt eftersom då den här lite tvisten med citronen är med så blir det faktiskt jättegott. Nu ställer jag smöret åt sidan och så ska jag börja skiva grönsakerna som ska vara i paketet. Jag har skurit upp alla grönsakerna som ska ligga i paketet tillsammans med fisken. Jag har skivat fänkål väldigt tunt och sen så har jag även skivat salladslök, tomat och kalamataoliver. Och tillsammans med fisken och smöret så kommer det bli en riktigt god smak i de här små paketen som jag nu ska göra med folie. Det finns ju speciell grillfolie som man kan använda till grillen och det är lite extra tjock. Men det har faktiskt inte jag idag så jag tar vanlig folie och tar dubbla lager och det funkar det också. Nu är det dags för paketen och då gör jag så att jag bottnar med fänkål och det blir det som blir mest tillagat och mjukt. Och sen lägger jag på salladslöken, fisken och sen på där tomater, kalamataoliver och sen det härliga smöret som ger smak till hela paketet. Viker ihop och sen på grillen. Och så nu lite citron på hela den här härligheten. Och salt och peppar såklart. Och sen så ska vitlökssmöret på. Och sen så kommer vi bara vika ihop och in i grillen. Kolla nu så smart. När jag viker upp paketen så gör jag som ett litet handtag ovanpå, som en liten handväska. För då kan man hålla i det när man lägger på och av ifrån grillen, det här paketet. Så slipper man bränna sig. Det är svårt att säga exakt hur länge fiskpaketen ska vara på grillen för det beror ju på såklart hur hög värme man har och hur mycket glöd där är. Men det ska inte vara på för länge för vi vill inte ha överkokt fisk för då blir den både torr och seg. Så att en indikation är ungefär 10 minuter, lite mer, lite mindre. Men det som är viktigt är att man kan ju såklart öppna paketen och se om fisken är färdig för det är dags att plocka av. Nu är fiskpaketen klara och det ska bli väldigt spännande att se hur de blev. Min torsk är klar och så är även grönsakerna som har legat i paketet. Och det här kan man också såklart laga med sej eller med lax eller hakefilé kanske om man känner för det. Det blir gott med vilket som. Och det här kommer jag servera med lite nykokt färskpotatis. Och receptet det hittar ni på mittkök.se. Och imorgon så är Tommy här och lagar tortillarulle. Missa inte det. Hej då!